Jag heter Henrik Jönsson och idag vill jag diskutera den demokratiska balansen mellan politiker, myndigheter och civilsamhälle. I förra veckan uppdagades tecken på att socialminister Annika Strandhäll via socialdepartementet utövat påtryckningar mot Försäkringskassan. Stämmer detta kallas det ministerstyre och är förbjudet i svensk lag. För de av er som vill att jag ska fortsätta producera videos varenda vecka så finns det några frivilliga betalningssätt här ute till vänster. Det är nämligen ert stöd som gör denna kanal möjlig och varje bidrag gör det möjligt för mig att upprätthålla produktionen. Så tack för det! Om du inte redan blivit prenumerant vill jag också uppmana dig att klicka på prenumerationsknappen här nedanför och klicka även i klockikonen så att du får en notis varenda gång jag släpper nytt material, vilket jag gör likt ett atomur från framtiden varje lördag morgon klockan 08:00. Idag talar jag om makt, ministrar och missbruk. Häng med! För att förstå betydelsen av de senaste turerna mellan Annika Strandhäll, socialdepartementet och Försäkringskassan måste man först förstå den moderna parlamentariska demokratins administration. Grovt förenklat kan man säga att det demokratiska systemet i Sverige är uppdelat i en politisk del som huvudsakligen består av regeringen, riksdagen, regionerna och kommunerna, en byråkratisk del som består av myndigheter och tjänstemän och en civil del som består av näringsliv och medborgare. Den civila delen är störst och medborgarna är de som väljer vilka personer och partier som ska representera dem politiskt genom demokratiska val. Den politiska delen har som uppgift att bedriva den politik som väljarna har röstat på. För att kunna göra detta så stöttar sig politikerna på ett administrativt myndighetsmaskineri som ibland kallas för byråkrati. Ordet byråkrati har idag fått en negativ klang som många associerar med stelbenta paragrafryttare. Minister, I'm neither pro nor anti-anything. I'm merely a humble vessel into which ministers pour the fruits of their deliberations. Men rätt implementerad är byråkratin också ett formidabelt verktyg. Utan byråkrater, specialister och sakkunniga från toppen av myndighetsverkens ledarskap hela vägen ner till praktiskt handfasta färdigheter hade den politik folket framröstat inte kunnat genomföras. Tanken är att byråkratin ska fungera som ett neutralt och väloljat verktyg för politiken, vars heder består i att enligt rådande regelverk genomföra perfekta implementationer av politiska beslut med total transparens, där civilsamhället genom offentlighetsprincipen och meddelarfriheten lätt kan ta del av exakt vad som sägs och vad som görs. Sverige har också under århundraden betraktats ha en av världens äldsta och mest effektiva byråkratier, vars rötter går hela vägen tillbaka till Axel Oxenstierna som under 1600-talet skapade ämbetsverken, upprättade länsgränserna och etablerade infrastruktur för kommunikation och samverkan mellan de två. Men det föreligger också en konflikt mellan den politiska och den byråkratiska klassen, vilken just nu är tydlig exempelvis i USA där presidentämbetet förklarade krig mot en byråkrati som man uppfattat var dyr, senfärdig och inkompetent. In America, we know that faith and family, not government and bureaucracy, are the center of American life. Samtidigt som byråkratiska ämbetsmän i bland annat Vita huset å sin sida öppet dryftade förutsättningarna för att göra sig av med president Trumps inflytande. I Storbritannien föreligger en motsvarande situation där en konflikt mellan ett Brexit-pådrivande Tory-parti och en mer EU-vänlig Whitehall-byråkrati som med klackarna i marken hävdar denna process vara omöjlig. Detta är en situation som i någon mån kan liknas vid ett administrativt myteri. Och inte heller Sverige är förskonat från denna typ av situation. Hösten 2018 cirkulerade exempelvis högt uppsatta tjänstemän på Utrikesdepartementet ett internt upprop mot en eventuell ny regering där Sverigedemokraterna fruktades ha inflytande. Argumenten som framfördes gällde farhågan att en ny politisk linje skulle stå i strid med regeringskansliets värdegrund.
Frågeställningen var anmärkningsvärd eftersom själva syftet med politiska val är att medborgarna ska kunna framrösta en inom lagens ram möjlig ny politisk riktning, och regeringskansliets värdegrund är faktiskt ingen grundlag. Denna typ av avsteg från det politiskt konsekvensneutrala byråkratiska arbetet är en konsekvens av misstro mot och politisering av ämbetsmannarollen från politiskt håll. Våren 2018 entledigade socialförsäkringsminister Annika Strandhäll Försäkringskassans dåvarande chef Ann-Marie Begler under förevändningen att hon upprepade gånger varnats rörande hur hon skötte sina arbetsuppgifter. En inflammerad konflikt blossade upp där Begler och Försäkringskassans styrelse uppgav sig sakna kännedom om både varningar och klagomål rörande hur myndigheten hade skött sitt arbete. Misstanke föreligger att Begler istället utgjorde ett bondoffer i en valrörelse där Strandhäll inte ville riskera att förknippas med konsekvenserna av det uppdrag man själv ålagt myndigheten, att pressa ner sjuktalen genom ökade kontroller. Än mer graverande blev situationen när det i förra veckan avslöjades att regeringskansliet i påtagligt gudfadern-doftande termer hade kritiserat Försäkringskassan för att man lämnat ut offentliga handlingar i ärendet när journalisterna hade efterfrågat dem. Den nytillförordnade chefen för Försäkringskassan, Maria Hemström Hemmingsson, kommunicerade internt att regeringskansliet förvisso ansåg att Försäkringskassan naturligtvis får göra som de vill, men tillfogade även en varning om att det kommer att få allvarliga konsekvenser för våra dialoger / samtal och den information de är beredda att dela med oss, vilket hon beskrev som djupt olyckligt. Hemmingsson avslutade med att uttrycka en önskan om att hädanefter själv få besluta vilken information som delas med journalister. Denna typ av hantering kallas myndighetsstyrning och utgör korruption av både politikens befogenheter och de byråkratiska myndighetsverkens ämbetsmannaneutralitet. Och detta otillbörliga modus operandi är inget nytt för regeringen Löfven. Under hösten 2017 satsade den första Löfven-regeringen omfattande politiskt och ekonomiskt kapital på att ge Margot Wallström och Sverige en prestigefull plats i FNs säkerhetsråd. I denna process stämplades hundratals dokument som sekretessbelagt arbetsmaterial. Kostnadsposter gömdes undan i en fristående stiftelse, och den efterföljande och oberoende undersökning som genomfördes av hela satsningen begravdes enligt konstens alla regler. Whose grave is this? Mine? Samtidigt uteblev utbegärda offentliga handlingar. Material som av journalister efterfrågades redan i november 2017 sågs nogsamt till att av tidsbrist inte kunna delas med allmänheten förrän efter valet. And so I could just walk into that courthouse right now and get those documents? No, you cannot, because the documents are not there. Justitieombudsmannen, eller riksdagens ombudsmän som är det officiella namnet, granskar att myndigheterna följer lagen. Och särskilt sådana lagar som berör enskildas rättigheter och skyldigheter i förhållande till det allmänna. Kritiken mot Utrikesdepartementets agerande i frågan om säkerhetsrådet blev kompromisslös. Med hänsyn till att Utrikesdepartementet återkommande och under flera år brustit i hanteringen av framställningar om att få ta del av anmälda handlingar är det angeläget att följa upp det arbete som görs. Departementet ska därför senast den 1 oktober 2019 redovisa till JO vilka åtgärder som dittills vidtagits och vilka ytterligare åtgärder som planeras. Genom att långsiktigt och mödosamt tillsätta ideologiska bundsförvanter på strategiska positioner i den svenska byråkratin kan regeringsmakten försäkra sig om att myndigheterna förblir samarbetsvilliga. Tjänstemän väljs inte heller demokratiskt i allmänhet, vilket gör dem immuna mot eventuella förluster av maktinnehav. You will go to King's Landing. And do what? Rule. Detta förklarar Utrikesdepartementets upprop mot en eventuell ny regeringssammansättning under hösten 2018. Detta förklarar också
den av justitieombudsmannen djupt kritiserade socialdemokratiska kampanjen för att ge Margot Wallström en plats i FNs säkerhetsråd. Och detta förklarar slutligen även på vilken ideologisk grund socialförsäkringsminister Annika Strandhäll finner det för lämpligt att egenmäktigt tjänstemän välja och tjänstemän vräka för att tillskansa sig ett allt mer robust grepp om de byråkratiska tyglarna. Detta fenomen kallas ibland lätt konspiratoriskt för den djupa staten, vilket i princip är ett begrepp som beskriver en inre, dold stat i staten som står utanför demokratisk kontroll och där byråkratin vet driva sin egen agenda och sin egen politik. 1968 myntade den tyska radikalsocialistiske studentpolitikern Rudi Dutschke begreppet “den långa marschen på institutionerna”. Denna maoistdoftande formulering beskrev en strategi varigenom den socialistiska revolutionen skulle genomföras genom ett gradvis övertagande av samhällsinstitutionerna inifrån. Denna strategi anammades öppet även av den svenska vänstern, vilket bland annat exemplifierades genom hur den nystartade statsmonopolkanalen TV2 mycket snabbt redaktionellt kom att domineras av vänsteraktivister. Det finns ju Guillou som har sagt att det var en FNL-demonstration som marscherade in i TV-huset. Ett aktivistiskt drag som SVT:s organisationskultur aldrig riktigt verkar ha hämtat sig ifrån. Enligt en ny undersökning gjord vid Örebro universitet är ungefär 11% av alla kommunala tjänstemän miljöaktivister. Och det finns en uppsjö exempel på hur genusaktivister skaffat sig mycket stort inflytande på både myndigheter och universitet. Incitamentet för socialistiskt engagerade människor att söka sig till yrkespositioner i den offentliga sektorn är uppenbart. Om man är ideologiskt övertygad om att staten bäst löser samhällets problem blir det naturligare att arbeta just för staten än till exempel i det fria näringslivet för, säg, Coca-Cola. Så utökas det offentligas makt ständigt på den egenmäktigt förmenta altruismens altare och politiseras utan direkt möjlighet för civilsamhället att påverka denna process genom öppna val, och hela denna destruktiva spiral skyddas genom att politiker som Annika Strandhäll och Margot Wallström aktivt försöker försvåra civilsamhällets insyn i dessa processer. Tycker du att den demokratiska maktdelningen och skyddet av civilsamhällets inflytande är viktigare än att politikens makt över medborgarna ökar medan de öppna valens betydelse minskar? Begär i så fall själv ut offentliga handlingar. Sätt press på myndigheterna och deras aktivister och verka för ett återinförande av tjänstemannaansvaret. Och sprid för all del den här videon, dela den i dina kanaler och prenumerera gärna. Har du själv erfarenheter av politiserade eller aktivistiska myndighetspersoner? Skriv i så fall gärna och berätta i kommentarsfältet här nedanför. Jag samlar nämligen på den här typen av information och ditt bidrag är betydelsefullt. Jag heter Henrik Jönsson och jag företräder det rakryggade civilsamhället. Tack för mig och tack för att ni har tittat.